samma mjölk till sin lilla unge. Om du har sett actionfilmen Die Hard så ska du ha sett musikbord med handen. Решили попробовать порыбачить с лодочки. Так, на простой лодочке тут. Это стёробор называется. Место красивое очень. Там вон озеро есть такое. Да вообще тут много озер. Это вот лодочка, она зимует тут. Много островов, вернее, не озер. Речка называется или озеро Стёребор. Mask i hallonen. Nej, jävla mask jävla. Det slingrar sig. Masknört. Jävla vad han var sprallig i den här masken. Nört. Heter Sonja. Ja, det räcker för Sonja. Рыбка для Сони. Närmare vasen kanske egentligen. Nej, jag får göra ordning lite löjmäsk. Jag får få den blå, vit och blå burken där då. Кинули подкормку тут. Только сейчас поймали вот. Ну ничего так. Окунь такой. Ой. Ой. Ух ты. О, фау, я не знаю, что там. Ой, обора, окунь. О, бро. Перфект. Фин матфиск. Фина филе.
Ops. Говорят, там большие окуни есть. Чего не вижу. Nog få en hink i alla fall. En ordentlig stekpanne i alla fall. Oj, vad bra. Jättebra. Mm. Och для котов местных. Кате-мате. Кате-мате. Ut och kletig. Mm. Den här mortmos är bra för håret där. Jävlar, det är svårt till. Mm, tack vad. Побольше уже. Место может получше будет клевать, решили все. Kan få ett pimpelspö där. Det är bra. Ja, пол ведерка уже. Syrepumpen, för den låg i den svarta väskan. Håll. Det blir bra. Jag sitter fast. Ja. I träden? Yes. Jag släpper rankarna. Kan du dra mig en till? Kanske går. Ja. Jag håller på. Det är fisk eller nej? Nej, fastna. Det är tråkigt. Thank you.
över i va. Hej. Hej, baba, riva. Hej, baba, riva.